Vi har fått en gäst hit i vår studio. God morgon, Kai Korkaho. God morgon. Du är ju av alla människor den som kanske känner Ted mest. Det får man väl nästan säga. Jag tror bättre än hans egen mamma. Ja, han har ju en sambo också, men ni har ju också bott ihop. Men de pratar aldrig. Nej. Men ni har ju också bott ihop. Vi har bott ihop faktiskt i 5,5 år. Var det så länge? Så faktiskt? Jag fick ju liksom succé i morgon i 5,5 år. Mm. När alla andra bara haft i 3 år. Orkar man? Det där, alltså där är gränsen. Så att ni har 2,5 år ännu. Ja. Sen är det färdigt. Nej, men Kai, som jag pratade med dig innan. Vi har ju bjudit hit folk. Ted bjöd hit min mamma. För han hade frågor att ställa då, varför jag har blivit sån här. Men då är frågan. Ted och jag har ju nu jobbat tillsammans i 3 år. Jag hade ju känt ut Ted innan det här. Och då undrar jag. Har han alltid gjort så här lite? Det där är jätteintressant att du frågar, för alltså det är just det att om man ska hitta på saker och avslöja om Ted, så det går inte, för Ted har absolut inte gjort någonting utöver det som ni har hört i radio. Nej, alltså det är ju exakt, alltså varje dag han kommer så här, jag kan berätta allt från min gård då, och så är det 2 minuter senare så man säger, för det han har gjort är att han har suttit hemma och spelat dataspel. Nej, alltså, det var faktiskt förra helgen så var det här Earth Hour, och ja, det skulle jag delta i, men jag glömde bort det. Ja. Så det, försök spela dataspel. Och det kommer varje år det, ja, det där Earth Hour. Men så jag menar, så här liksom att har du alltid varit. Och det är ju en underbar sak, för att det är ju du och så här. Men ja, att liksom det är faktiskt, tror jag, alltså du är den som på något vis har gjort minst av alla människor. Det finns ju vissa få liksom bungee jump och så här extrema sporter och så där. Så det behöver inte vara så mycket, det kan vara en ny sort smör. Eller liksom. När vi alltså var ungefär 20, jag och Ted, och hade varit vänner då i alltså 5 år ungefär, så det här fajade här att Emma en gång hos Ted i Purmo, och där hade han då liksom en egen förhållning för sig själv, där han alltid satt och spelade, och så satt jag och så på. Men en gång... Menar du att tonåringen hade en egen våning för sig själv och han satt där och spelade? Han satt där och spelade. Framför sin dator. Framför de många skärmarna som fanns där. Och så en gång så fick jag honom det här att övertyga dem att vi skulle gå ut på gården. Bara för att vädra oss eller någonting. Jag tror du sa att det finns en dator på bakgården eller någonting. Oj, då går vi dit! Men så, alltså, det här är faktiskt helt sant. Alltså, vägen till Teds hus är en krusväg som går från den här större vägen. Ja. Och efter Teds hus så fortsätter vägen ut i skogen. Och bara för att ha någonting att prata om så frågar jag Ted att vart leder alltså den här vägen? Och 20-åriga Ted sa att han vet inte. Ja, för att... För du hade inte farit dit. Nu har vi ju någon gång farit dit liksom och svängt. Alltså att man går dit och så, ja, vägen fortsätter, okej. Okay. Och så får man liksom tillbaks. Men vi har inte haft någon behov av att liksom, att jag var ju inte en sån där som körde liksom moppe och liksom utforska saker. Utan att jag bara liksom konstaterade att där är en väg. Jag är inte intresserad av att den får säkert till något bra ställe. Men att jag tror inte att det är bättre än den här vindsvåningen jag bodde på. Att du det. Med alla skärmarna. Ja. Ja, det gjorde bara. En gång så bjöd du med mig och 2 andra av det här att våra gemensamma vänner till er. Var sin extra kompis. Vad har ni? Har haft fler vänner än dig? Vi hade var sin så här just in case. Ja, det var just så. Men i alla fall till er sommarstuga. Och villa hade vi. Skulle det här vara där en vecka? Och att, ja, det här att hade med mig liksom, jag minns jag hade mitt kastspö och jag hade liksom mina vandringsskor och så skulle vi liksom ha roligt och paddla. Du hade med dig 3 spelkonsoler och en enorm tv, och det vi gjorde hela veckan var att vi andra 3 satt och såg på när Ted spelade. Men det var ett kritiskt skede, alltså att man kunde inte bara avsluta det här. Men vi gjorde ju faktiskt andra saker också. Vi tittade ju på Star Wars. Ja, på Extended VHS. Edition som höll på en 3 dagar liksom, och det var... Det var, ja. Så åt, jag minns att vi åt pyttipanna något otroligt. Ja, hela kylen hade vi alltså, vi hade inte riktigt tänkt att vad man behöver äta, så vi tog med oss typ 6 kilo pyttipanna. Och inget vatten. Det var just det, vi hade inget vatten med oss. Nej, men vi hade ju ketchup. Ja, ja, och det hjälper. Kai Korka har alltså på besök här 3 års succémorgons jubileumskonsert på kommande här. Nej, men hör på det här.
säga att man har konsert när man har ett liveband. Yes. Språkvetaren viftar ditt bak. Det kan man inte, Janne. Kan man inte. Mer än man kan korka alldeles strax. Yeah. Fyller 3 år idag. Livehusbandet spelar och vi säger god morgon. God morgon. Kai Korkia är på besök. God morgon. God morgon. På dig. Vänt, nu är du med på besök. Ja, god morgon. Ja, så också i på radiovågorna. Hör du, Kai, du är ju här. Jag bjuder dig hit för du känner Ted mest. Ja, så det är väl så. Min, ja. Min last. Mm. Jag vet allt om Ted. Alla måste bära någon börda. Du har nu ja, fått det. Jag är korset på Kais rygg. Ja. Men på tal om detta, att du korsar på Kais rygg, så jag vet inte om publiken här har märkt till det eller ni som kollar via extrem.yle.fi, men när Kai kom hit, så när Fredrika såklart hoppade ju runt honom och kramade honom och sa hej Kai, miau! Och jag var sen stencool såhär, tjena Kai, och kramade dig. Och Ted såg på dig och var såhär, hej. Ja, hallå. Vi är ju österbottniska män, alltså det ja, för Kai var nästan så att han hade armarna öppna och sa, ska det hända nu? Men nej, har ni kramats någonsin? Nej, men det där är alltså, Ted är den enda av mina vänner som jag aldrig kramar, tror jag. Ja, men jag tror, alltså, och det är underligt för att vi också kanske är de närmaste vännerna, ja, tror jag. Ja, kanske att jag vet så mycket om dig så att det liksom... Nej, men det, jag tror att det blir en sån här grej för att vi har gjort så mycket tillsammans och varit med om så många situationer där man bor, liksom att vi har vunnit pris tillsammans och fått liksom ja, så här utmärkelse. Ni är ju prisbelönta för tv-program och radioprogram, så när ni vann det då, var det sådär, nej, ingen kram. Det var... Ja, yes, det fixar vi... Ja, men jag tror alltså att det kanske har blivit så att vi har varit med om så många sådana situationer där vi inte har gjort det. Det ska vara jättekonstigt om vi nu ska börja. Ja, men nu är det ändå alltså, anmärkningsfärt att jag kramar ändå liksom Janne som ju, jag menar, alltså, ja. Jag har ju haft våra kärmutslingar så här över åren och så här. Men ändå så är det liksom en kram och så här. Ja, det där påstår du alltid. Ja. Det är inte sant. Det där är inte sant. En gång för alla, det där har ju aldrig hänt ja, givetvis. En absurd historia. En absurd historia. Ja, det var en lång efterfest och så ringde Kai till Ted nästa dag och sa, jag är inte säker men jag tror att bajsade i hennes tvättkorg igår. Det är helt sant, jag hittade inte på det för att liksom, det är helt sant. Men publiken, skulle ni vilja se de här två unga männen kramas? Kan då? Ja. Med det har en handel på henne. Alltså en handel. Vi har ju mikrofonen så klart det blir bara med en handel. Nej, men båda, lägg runt. Så. Ska vi, kan det gå, hur länge har vi känt varandra? 15 år. 20 år, jag vet inte. Så vi väntar till 20-årsjubileum. Ja, kan vi ta den andra handeln också. Precis. Men det är ju det med Ted som jag liksom rätt så elakt någon gång har väldigt konstaterat elakt. Att han saknar sinnen lite. Ja. Jaha. Alltså så här att han på något vis reagerar inte som andra människor på saker och ting. Så här. Jag bara inflikar en liten så här försvarsgrej nu då, för att Kai är författare, han är en känslig själ, han är kultur och allt det där. Homo heter det. Och eftersom Kai är så homosexuell så han upplever så starka känslor att vi kan sitta och äta frukost och Kai bara liksom att det rinner en långsam tår och han säger att tänk på alla apelsinerna som har malts ner till den här saft, till den här saften Ricka. Medan jag bara jävla saft liksom, från butiken. Så jag tror att det är också att vi är ganska på olika håll. Liksom att jag håller med, jag är kanske lite hemmad, men att du är kanske så otroligt gay att det liksom att det finns någonting mitt emellan. Ja, möjligtvis. Men jag menar liksom det här, det som är ibland liksom att man blir det här att överraskad över liksom hur du på något vis tolkar din värld. Jag minns när du för första gången var utomlands, ni skulle få till Edinburgh med din klass från skolan, du var 20 år. Och så skulle ni få via jorden över 20 år. Och så skulle ni få via London. Hemma var jag hemma. Och ni får via London och jag väntade förstås på ett sms att hon hade nu då gått. För att han var som sagt, han skulle flyga för första gången då allting. Och sen kom det då sms att London var jätteroko, de hade inte någonting där. Och det här är alltså han som har bott 20 år i Purmo. Ja. Det var en mellanlandning och det var bara en dag där. Och Big Ben, det var inte så stor. Det var väldigt, väldigt liken. Det var en lång besvikelse. Nej, men sen hade någonting där. Det var just det. Ingenting hade i hela London. Jag har varit i London sen och nu hade någonting där. Men, Kai Korkia, det har varit ett nöje att få ha dig på besök.
Trevligt att komma. Och gratulerar på treårsdagen. Tack, tack, tack. Och vi har ju fått lära oss mer om Ted då, nu. Mm. Att du kramas helst med en arm. Mm. Och att du gör nå. Nej, men nu, jag jobbar ju på radio. Jag gör ju saker hela tiden. Mm. Bende, take it away.